välkommen till Kurbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar. Vi ska dricka Bavaria, Bayerns första doppelbock. Jag drack ju Vitus från Weihenstephaner som var en dunderöl. Och det var också en doppelbock. Men en Weissenbock. Det här är en doppelbock Weissen. Det här är en Weissen-doppelbock. Så den är lite kraftigare än Vitusen från Weihenstephaner. Den här kostar 35 kronor, så också jättebra pris. Från ett toppen familjeägt bryggeri. Kommer in på 8,2%. Den heter Aventinus. Weissen Doppelbock. 8,2%. En jättefin flaska tycker jag. Bra etikett. Allting är bara nice. Där står det Bavarias First Wheat Doppelbock. Kommer bli mycket intressant. Den är bäst före 07-11-2024. Så den är väldigt färsk dessutom. Finns på Systembolaget. Passa på att köp, de tar slut fort. Jag har höga förväntningar på den här nu eftersom att jag verkade älska Weissenbocken. Det här är typ lika men säkert lite kraftigare. Så tycker jag så här, det finns lite sediment här i botten. Ganska mycket, så att jag gör så här. Så att allt i botten kommer med. I upphällningen och att det blandas ut med drycken. Så där. Får man hoppas att den inte spårar ut nu. Och det är en Wheat Doppelbock. De har bryggt den här sedan 1908. Grejen med de här Wheat Doppelbock. Alla bocköl är egentligen lageröl. Det är kalljästöl. Men det finns ett undantag. Och det är vete doppelbock. Och vete bockarna. Så det skulle bli intressant att köra den här. Oj oj. Mitt favoritglas, Paulaner-glaset. Häller vi upp. Oj, oj, oj. Vad mörkt det här var. Kommer den här slå Vitus? Vitusen var ju ljus, ljus, ljus. Det här är liksom mörk, mörk, mörk. Wow. Vilken mörk öl. Mörk vete öl. Fantastiskt. Bra skum. Mycket kolsyra, ser karamellig ut. Ser riktigt nice ut faktiskt. Okej. Okay. Nästan klara, vi häller i det sista. Kolla gästet. Kolla, åh, kolla gästet, ser ut som bajs. Kolla. Toppen. Det ser gott ut. Ja, det ser gott ut faktiskt. Ser ut som choklad. Ser ni? Det är gäst och grejer. Rätt bättre. Inte bajs. Jag vill också ha den här jordnötten. Okej. Okay. Så mörk, skunkig ut. Smutsig. Avloppsvatten. Redan här så tyckte jag Vitusen från Weihenstephaner var bättre, finare. Men det här är en doppelbock. Den är mörkare. Den andra är en Weissenbock. Vi tar och doftar. Alltså det doftar amazing. Det doftar som en belgisk dubbel. Fast utan de här kryddigheterna som en belgisk dubbel kan ha. Utan det här är en tysk vete kvalitetsöl från Bayern. Banan, fruktighet, lite mörkare malt, karamell. Det doftar nice. Vi kör. Kolla hur färgen ser ut, helt sjuk. Vi kör, skål. Ja. Wow, spicy. Kryddig, mycket spicy. Jag trodde inte att den skulle vara så här spicy, men den är spicy verkligen. Mörka bär, frukt, mörk frukt, chokladig, bananig, väldigt fruktig, har en väldigt bra mouthfeel, ganska fyllig, mörk malt, har en väldigt trevlig smak, en väldigt god veteöl, smakar väldigt likt en belgisk dubbel faktiskt, väldigt likt. Det här måste ju vara motsvarigheten till
belgarnas dubbel nästan. I smak. Är den godare än Weinstefaner Vitus? Två helt olika öl. Inte helt. Båda är vet öl, men den ena är ljus och den andra är mörk. Den här är mörk. Vilken magisk öl. En otroligt god öl. Mustig. Trevlig. Gott. Ja, det... Den är riktigt jävla bra. Betygmässigt, vad kan den här få? Vad tror ni? Får den högre än Vitus? Här är cola, karamellig, kryddig, pepprig, pepparkorn. Mycket gott. Bra till jordnötter. Plommon, russin. Den är inte bättre än Vitus. Weinstefaner Vitus, det är en favorit just nu. Den fick en femma. Den här i vetölskategorin, den ligger högt, absolut. Men en femma kommer den inte få. 4,75? Nej, det kommer den inte få heller. 4,5 däremot, där kan jag ge den. En otroligt bra öl från Schneiderweisser Aventius. En Weissen Doppelbock. Mycket trevligt. Bavarias First Wheat Doppelbock. Mycket bra, bra pris. Tapp nummer 6. Sen finns ju tapp nummer 5 och det finns tapp nummer... Andra tappnummer, men problemet är att när man beställer för Systembolaget så ser de att du kan beställa minst 20 pack. Eller 20 stycken. Det kan inte jag göra. Men i alla fall. Weinstefaner Vitus vinner. De är två olika stilar. Men ändå, det är veteöl. Så de är samma kategori, veteöl. Men det är ändå olika stil. Sen är det upp till dig vad du tycker om. Jag har alltid varit en person som gillar blonda öl. Ljusa öl, blond ale, blond typ, ja men en belgisk blond pale ale. Sen kommer man till dubbel helt plötsligt och då blir den alltid mörk och så. Det är också gott, men jag har alltid gillat de ljusa, blonda, tunga ölen. Så jag ger den här 4,5, det är mycket väl godkänt, det är Cooler Bear approved. Det är en fantastiskt bra öl, men den slår inte Weinstefaner Vitus. Däremot är den 100% köpvärd. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ha det bra där hemma. Så ses vi igen. Skål. Vill du smaka? Mm. Du smakar inget speciellt. Du kommer inte tycka att den är speciell. Det luktar ganska fylligt då. Alltså, den är ändå ganska light. Det vet jag, sa du. Ja. Det jag hörde inte vad du sa när du... Vad gav du dem? 4,5. Jag vet att jag ska tog i. Men jag tror inte du kommer tycka om den. Nej, men den luktar Weinstefaner... ju. Oj, jag bara spottar ut. Weinstefaner Vitusen. Den förra du fick smaka förut, den tyckte du om. Fast jag tycker om, vet jag. Men du kanske är som mig, du kanske gillar den här blonda ölen mer. Det är något i eftersmaken, vad är det? Det luktar härsken frukt. Är det? Du vet den här... Russin, torkad frukt, ja. Plommon. Ja, vet du vad? Russin, plommon. Russin. Blöta, de är jätteäckliga. Så smakar det i utan, alltså eftersmaken. Ja, känn. Tänk de där... Det är någon spritighet i den. Ja, men det kanske det är. Men den är lite, lite spritig. Den kommer in på väldigt högt, 8,2%. Ja, men då förstår jag. Okej, ja men då, men jag lyssnar inte på det. Absolut. Men
Men den är ganska tung, alltså, jag tänker, dricker man den där så är man ganska mätt sen. Man är ganska packad när du gör det. Och mätt. Mm. Det är sant. Mm. Det var det. Ha det bra, hej hej hej.